Många är de fotbollsexperter, men också supportrar, som ställt samma fråga om och om igen. Hur ska vi klara oss utan Olof Mellberg? Och inte riktigt fel att acceptera att han lagt ner sitt landslagsspel. En ny tid är här. Med mittbacken Jonas Olsson från Landskrona i sitt livsform. I Premier League ligger hans West Bromwich i toppen. Det har varit helt fantastiskt. Vi har presterat väldigt bra och fått med oss resultaten som en produkt av det såklart. Och tagit 7 poäng på de första 3 matcherna. Dessutom ett jäkligt bra lag, Tottenham och Liverpool och Everton. Så det är munnippan uppåt i West Bromwich för tillfället. Om du recenserar dig själv då, hur tycker du att det har gått? Nej, jag känner mig jättebra form. Vi har som sagt släppt in 1 mål bara på 3 matcher också mot så pass bra motstånd. Så det är såklart ett kvitto på att det stämmer personligen också. Liksom. Det är skönt att komma i bra form till en så här viktig landslagssamling. Sverige har historiskt sett haft riktigt bra mittbackspar. Från det som skulle kunna kallas nutid kan man bland annat lyfta fram Patrik Bjerred Andersson och Joakim Björklund samt Olof Mellberg och Daniel Majstorovic. Mot till att börja med VM i Brasilien 2014 ska nordvästskåningarna Jonas Olsson och Andreas Granqvist inte bara etablera sig utan bli namn att komma ihåg för alltid. Vi spelar som sagt i U21-landslaget en 15 landskamper ihop som mittbackspar, så vi känner varandra bra. Det ser bra ut och förhoppningsvis får bilda mittbackspar med Granen. Hur kompletterar ni varandra? Vi är ganska lika som mittbackar egentligen. Vi är ganska vokala båda två. Ganska auktoritära. Duellspelare båda två också. Gillar när det smäller och är ganska bra i luftrummet på grund av vår längd. Och samtidigt tycker jag både Jan och jag är ganska bekväma med bollen också. Gillar att bygga upp spelet bakifrån.